Hej hej och välkomna till GTA! Ah, välkomna ska ni vara till en helt ny video här på din kanal. På min kanal, jajamän! Jajamän! Och... Ah! Det var Robotgott som hade gjort det här racet. Det var idag känner jag att jag har GTA på min sida. Ja, men ditt lilla äckelhål. Det gör inget, jag krockar det här framme då. Oj! Oj! Nej, men för... Vad bra det börjar! Du sa så här sist gång. Nästa gång så ska jag krocka med dig! Och då tänkte jag att då tar jag och krockar med dig först. Ja, men jag trodde inte du såg att det var jag för att jag hade bytt färg på bilen. Nej, jag såg det! Jag skulle göra en sneaky-sneaky! Det var väldigt nudda. Ja, åh, jag försöker svänga! Oh my god, det var någon som ville nudda min rumpa där. Ja, det var fan inte jag i alla fall. Det kan jag lova dig. Nej, det var det inte. Nej. Vad ligger du på för plarre? Etta, jo! Ja. Men vi har Master Emil här som fram och sniffar. Ja. Shit, jag kom bocka. Anna ligger ju sexa då. Uh-oh. Tagit tvärsopp två gånger på vägen här. Ah! Va? Vem är du? Ta det lugnt i nedförsbacken här för det släpper lite. Gud vad det är folk i vägen! Ja. Kan hända att jag körde in i Emil där, det var inte meningen. Ja, det var det nog. Nej. Är det så regler? Ja, och sen bara BAM! Alltid! Utan. Vad händer där bak? Alltså, vad gör ni? Emil. Nu puttar Emil tillbaka så att det... Det är den ju. Sluta skriv för fan Emil, kör! Kör, bara kör! KBK! Jävlar. Det var en kant. Repeat. Så this? Ja. Lägg av. Ha! Oj. Var det värt det tycker du? Ja. Var det det? Ja. Men fast på riktigt var det det? Ja! Okej. Fan. Lägg av. Jävla köta. Blir jag fucking triggad här? Nej, det blir inte. Ja, men. Fråga igen. Blev det riktigt bra? Var det värt det? Nej. Nej. Jag är så jävla dum folk. Men jag kan göra det igen. Nej! Jo då. Ja, inte än, men nu är jag så långt bak. Satan! Ja, okej. Jag kanske hinner i fatt. Jag tyckte det lät som det. Jag ligger femma. Ja. Ja, trevligt. Jag har legat etta hela racet. Nej, det har jag inte gjort. Det kommer låta så sen när du går i mål. Nej, men det har jag inte gjort. Nej, det har du faktiskt inte. Men en liten stund. Däremot sitter jag och lutar mig bak som en... Gammal gråsugga. Uggla. Vad? Okej! Där kom det någon och hoppade över mig. Vad konstigt. Vi är från sidan. Mycket märkligt. Ja, det var det. Konstigt det känns som en gul bil. Gul bil. Jag har ingen att klippa till på axeln. Jag kan komma och klippa till dig. Ja. Jag vet inte om det är så det funkar. Jo. Alltså. Sakta riktar i kurvan. Ja. Kurvan. God väg det här var. Säger jag, det är Robogott som har gjort det här racet. Ja, Robogott! Vad sa du? Lite banracing. Ja. Det är inte så mycket hit och dit. Nej, det var det inte. Det är bara dit. Ja. Åh! Vilka är det som är här framme då? Det är Emil och så är det Vock. Men det går inte att komma ikapp dem nu. Många... Nej, det var inte så... Eller ja, vi har åkt i halvvägs. Vi har inte åkt längre. Så långt var det ju inte. Nu har du inte gått superfort i och för sig, men ändå. Det är du. Otrevligt. Hej. Nu kommer jag! Har du kört om en lila bil? Ja. Zacharias eller någonting. Ja, det var den som hoppade över mig. Oj. Fuck! Jag åkte också fel där. Du kan ju säga till när du åker. Nej, inte när du är så där nära. Det är otäckt. Jag brukar inte säga. Ja, fast jag tror ju inte på dig. Det är som är skillnaden. Mitt fel. Jo, för Polski lurar mig någon gång. Ja, och då okay. Då litar jag inte på någon sen. Okej! Okay. Han har förstört mig. Så då ska jag för skit för det. Ja. Du får skylla på honom nästa gång. Okej. Okay. Hör du att jag tutade? Nej, du är för långt bak. Ja, det var nog jag som spelade in det också tyvärr. Han sa, fan skulle man dit? Och sen åker jag dit och så var det ju helt fel.
Ja, jag brukar faktiskt också försöka göra sådana filmer. Ja, det är därför jag aldrig lyssnar på vad du säger. Jag törs inte. Jag har full med once! Och så vidare. Vad sa du har full med? Full med once. Fullt med vax, ja. Fullt med vax. Tänkte säga något annat, men så kom jag på att jag inte vet vad det är, så att jag borde kanske inte säga det. Nej! Så jävla rutinerat! Jävla tur du har det här, alltså. Vadå tur? Jag backar ju för fan för att blocka in dig. Ja, men jag körde ju in i en kant så oftast. Ja. Ja, det gjorde du. Ja, lite rutinerat någonstans. Jo, då är jag som tröck in det där. Jag tar på mig den. Det var min förtjänst. All mine. Så fan heller. Så fan heller. Så fan att det är. Svär du nu? Sluta nu. Alltså. Skärp dig. Har de gått? Nej, inte målen. Not yet. Ge checkpoint. Oj. Jävlar. Jävlar. vad gröpigt det var i vägen här helt plötsligt. Jag kör in i en stolpe där. Ja, det tycker du gör rätt i. Oh, gud, vad långt bort den där checkpointen var. Ja. Mm. Det var jättelångt bort. Fuck! Ja, var det värt det? Nej, det där var inte värt det. Nej. Jag, det där var inte värt det. Jag höll på att bränna ifrån checkpointen, ja, men faktiskt. Ja, jag missade checkpointen. Det var inte såna där man kunde snika på. Nej, en det där var ju liksom... Utanför. Precis, vi snackar om millimeter där. Ja. Ordentligt. Men det var fyra antar jag. Helvete, vilken lång tid det tog att hämta den checkpointen. Och vilken lång tid det tog att köra bara 12 kilometer. Ja, det var trevligt. Och så var jag tillbaka. Ja. <Yeah. laughs> don't break legs, eller vad hette racet? Don't break any legs. Jag vet faktiskt inte, vi kan kolla. Ja. Och... Det heter Don't Break Your Legs. Kolla ramperna. Oj, där kom du! Fan! Vad var det där för ljud? Det var någon som tryckte ut mig. Åh, jävlar! Sakfläsk vad han flög! Jag skulle gissa på att det var Norén som tryckte ut mig. Det skulle jag också kunna tänka mig att det var. Nu ser inte jag så mycket. Så, wow! Vad har jag för någonting? Jaha. Oh jävlar, det där var nog... Oj, där kom bockan. Oh jävlar! Vänta nu, har jag en bil här eller har jag en... Nej, man har en Batmobil. Ja, jag kan inte kontrollera min bil här. Nej, inte jag heller. Nu ser inte jag någonting. Jag hoppas inte den här... Nu kommer jag spränga snart. Hoppas inte den här spräng... Vänd på bilen! Den sprängdes inte. Det gjorde min, för att det var fucking upp och ner och konstig vinkel och hit och dit och hej och. Hur kommer man ut härifrån då? Jag kom ut efter jag hade sprängts. Det gjorde inte jag. Jaha, jag får spåna om. Oj. Ja, men vad fan. Vinhed, what the fuck my man. Ja. Ja. Nej, men vad fan. Vinhed, ska du sätta en sån där Transformer-grej så får du sätta den lite innan röret. Man körde ju rätt in i väggen när man blir transformad. Oh, tack, jag märkte det. Det var punk, tvärstopp. Vad i helvete. Ja, det var... Udda. Ja. Fan, jag visste inte att du var en race-skapare, Vinhed. En race-skapare av rang. Av rang? Ja, säg inte för mycket nu, vi är inte i målen. Nej, det är faktiskt inte. Nej. Vart är tje... Oj, oj. Hej då! Vad har du gjort? Inget! Oj, oj! Oh, far åt helvete att få på dig. Vad hände där? Jag flög ut vänster om dig. Jaha, jag såg han. Okej. Jag såg aldrig dig. Jag flög ut innan jag fick... Innan jag ens nuddade vägen. Ah. Inte nudda väg körde jag. Men du är väl flygplan nu antar jag? Ja, det här är en bil. Wow, vad långt efter jag ligger nu bara för det. Ah. Why the fuck gjorde jag så där för? Det är då, för att... då är vi två. Jag är också långt efter. Det var inte så lätt att hinna och... Ja, men what the fuck? Den här bilen.
Ruiner. Ruiner. Varför kan inte jag släppa ut min farfar? Oh, det var nära. Hej, Emil. Satan! Nice. Och här var det saker. Ja, men för helvete. Vad händer, Jao? Bara dåliga saker. Ja. Men det går över. Ingen fara på taket. Det går inte så bra. Jag har åkt ut. Jag har blivit utknuffad. Jag har åkt ut igen. Jaha, man kunde... Okej. Okay. Såg jag lite sent där då, kanske? Det gjorde inte ni. Nej, okej. Okay. Vad trevligt för er då. Jag har åkt ut igen. Alltså. Ja, men det går bra nu. Kompis, ja. Det går bra nu. Jag är en minut efter rattan. Efter bockan? Mm-hmm. Oj. 40 sekunder efter dig. Åh, fy fan. Ja, det var ju en bit. Ja, jag har åkt ut några gånger. Det är en wallride här. Det går inte så bra här. Skulle man kunna säga. Ja. Nu hoppade du över checkpointen där. Ah, vad konstig vinkel! Där fick jag någon i stjärten. Nice. Ja, det var... Ja, men varför är det så jävla konstig vinkel här? Var du ner i marken med kameran? Ja. Det är inte mitt fel, kan nej. Jag skyller på Vinedia. Ja. Ja, vad är det? Mr. Schoendig. Men... Ett par boosts till hade varit nice där. Ett par boots. Ett par boosts till hade varit nice. Boosts are made for walking. These fuck! These boobs are made for walking. Jag åkte ut i... Nej, men vad fan. Ja, jag ligger inte så långt fram jag heller, kan jag tala om. Vad är det här? Vad är det här? Bilen vill inte... Den fick bilen inte jag! Nej, men vad trevligt! Jag får ingen fäste i wallriden, bror. Nej, den skumpa. Kan jag... Alltså den slirar bara. Och så åker den ner med röven först. Får du också så här skitkonstig vinkel när du ska upp där? Nej, men jag kommer inte upp i wallriden för att bilen slirar bara. Ja, men det var på väg på rampen in i wallriden som jag fick udda vinkel. Ja, nej. Nej. Då var det bara jag då. Okej. Okay. Alltså det var... Ja, den får ingen fäste, sen slirar bara. Så att jag kommer typ 10 meter, sen kommer ingen mer. Jaha. Tog du Wagner eller? Ja. Ja. Jag tror alla gjorde det. Ja, det stod att man slade, så jag antar att de gjorde det. Vi ser här. Vad som händer i Jao. Jag hade mest problem med vinkeln när jag skulle upp där. Ja, det gick det helt plötsligt bara. Ja. Vad sakta det gick, men du kom jag upp ändå. Jag säger det, det var helt insane. Jag slirade bara, så jag kom liksom inte... Jag kunde inte räta upp bilen. Nej. Oh! Här var man tvungen att köra sakta, för jag hoppade förbi checkpointen här. Här nere? Ja, eller också var det för att jag körde snett. Men! Eller var det för att du... DNF Lord! Röv. Smör. Nu ska vi köra muskelbilar här. Mm, älsklingsbilen. Mm. Varför blev det en sån här stämning när jag sa dag? Jag vet inte. Varför har jag en blå reggskylt när jag har en grön bil? Det vet inte jag. Oj. Ja, just det. Jag glömde bort hur jävla illa de här. Hur de här svänger. Ja, det är trafik. Ja, oh, nice. Gulligt. Oh, yeah. Det hette puttkalas och vi tog någon kontakt. Jajamän. Det gjorde vi. Vad har du för bil? Jag har en grön bil. Ja, men vad är det för bil? Men jävlar! Så var det någon som puttade ut en bil mitt framför mig. Ballong. Ja, så kan man ju också göra. Det är en custom nightshade, tror jag. Eller night, wow! Vad fan var det där? Det var en jävla rör på marken här. Där, ja, precis. De, ja. De syndes inte när det var så här mörkt. Nej. Jag har Duke of Death.
I know, I saw it. Ja, så gjorde du då? Ja. Yeah. Ah, det var en vägg där! Nej, men fantastiskt roligt. Fan, vad roligt. Vad roligt. Griseknoa ska inte ha kul. Griseknoa! Grisar ska inte ha roligt, de ska bli slaktade och grisskinka. Och grisskinka, ja. Till skillnad ifrån... Julskinka. Ah, ja, just det. För det blir ju julen som är slaktad där och blir julskinka. Ah, det är tomtens rubb. Nej, det är det inte bara. Nej. Tomtar har ingen rubb. Tomtar finns inte. Eller jag menar, tomtar finns. Nej, inte nu längre. Nej, de är blir slaktade. Nej, men för fan, sluta nu, skärp dig. Vad håller du på med? Läx ner. Ja. Vad är det här för jävla... Åh! Hej, hej. Man skulle bara... Jaha, man ska bara svänga. In och kika på det. Ja, men vad fan är det här? För jag körde ju jävla full kareta rätt in i väggen efter helvete. Jag kan ju tänka mig att det här hade varit ofantligt otrevligt med kontakt på. Ja. Faktiskt. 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 Nej. Nej, det var svårt att hinna ifatt här, märker jag. Åh, det går så bra nu, kompis. Det går bra nu. Idag känner jag att GTA är med mig. Fucking, ska jag aldrig mer prata. Har du sagt det? Ja. Det var dumt. Ja. Det var inte idag, va? Åh, känner du den där stället som tills? Nej. Nej. Bort vid bensinstationen där. Rolli. Rolli, rolli. Ja, men för helvete! I know, I know, I know the feeling, you know, no. Väldigt mycket trafikanter här. Ja. Det är trafikanter. Från Skaraborg. Fan, vilken jävla kurva jag gjorde där alltså. Alltså, gjorde du det? Vilken jävla kurva. Sladdar du och så? Ja, bara gled rätt in alltså, som rätt in alltså. Ja, men flytta på dig! Som handen i handsken alltså. Förbannat! Förbenad. Vad arg du blev. Ja. Arg Skåne helt utan vidare. Akta då! Ja, det var ju precis den känsla jag hade. Ja. La. La, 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 la. Gud vad jag sladdade. Det är en truck i vägen här. Alltså, jag hade en PC som åkte och blockade med. Det är inte så bra. Nej. De vägrar flytta på sig. Flytt på det då, flytt på det då. Ofta. Du gick in. Tog du Master Emils plats där? Jag vet inte vart han tog vägen. Ja, han är inte där som han var framför vara, mig och sen var han borta. Jag blev inte DNF alla fall. Nej, du är du. Nej. Jo. Jag blev fyra. Nu är du i mål. Vad blev du? Jag blev det fyra. Vad är Emil före dig? Ja. Jaha, ja, då vet jag inte vart han tog vägen. Nej. Var du dum nog att följa efter mig? Jajamän. Så körde fel. Gjorde jag? Ja, det har jag ingen aning om. Jag vet inte vart du var någonstans. I do not men, know. Det var allt för idag. Tack för att ni har tittat. Ni får jättegärna lämna en liten tumme upp och klicka på knapparna på skärmen. Så kommer vi att höras imorgon. Hej då! Hej då!